Berätta om någonting jätteviktigt som hände för ungefär 2000 år sedan. Jesus, han var på väg till staden Jerusalem. Med sig hade han sina vänner, eller lärjungarna som vi brukar kalla dem. Jesus sa till några av lärjungarna: gå till byn där framme. Där kommer ni hitta en åsna. Hämta den. Jaha, men kan vi bara ta åsnan då? Vad kommer de som äger den att säga då? Frågar lärjungarna. I så fall säger ni bara till dem: Herren behöver den, sa Jesus. Okej, sa lärjungarna då. Lärjungarna gick och hämtade åsnan. Där fanns också ägarna till åsnan. Så sa de, frågade de: tar ni åsnan? Herren behöver den, sa lärjungarna. Aha, okej. Och så fick de ta den då. Tycker inte du att det är lite konstigt att ägarna bara lämnar ifrån sig åsnan så där lätt bara? Men saken är den att här var Gud som var med och styrde. Gud hade nämligen en speciell plan här. Jesus satte upp åsnan och red in i Jerusalem. Det fanns massor av människor som var glada och ropade hurra! De visste att Jesus var en alldeles speciell person. Och de var så här jätteglad. Några dagar efter det ordnade Jesus en måltid för sina lärjungar. Han visste nämligen att han skulle dö och ville äta med dem en sista gång. Eftersom Jesus är Guds son kunde han ju veta vad som skulle hända i framtiden. Senare på kvällen gick han till ett ställe som heter Getsemane. Han var jätteledsen för att han skulle dö. Bad till Gud. Han ville att lärjungarna skulle vara med och stödja honom. Men vet ni vad de gjorde? De somnade. Just när deras vän skulle behövt dem låg de och sov. Senare så kom det dit några soldater tillsammans med en av lärjungarna som heter Judas. Judas gick och kramade om Jesus. Då visste soldaterna vem de skulle ta fast. De tog fast Jesus. Och en som hette Pontius Pilatus bestämde att Jesus skulle dödas. Jesus fick bära en jättetung trästock. Och ett kors. Och dog där. Han lades i en slags grav. Inte en vanlig grav som vi brukar ha. Utan det var som en liten grotta. Man rullade en stor sten framför graven. Det var på en fredag. Den dag som vi nu brukar kalla långfredagen. Några soldater sattes att vakta där utanför. Söndag morgon i samma vecka, alltså på tredje dagen, gick några kvinnor till graven. Då hände något alldeles jättehäftigt. Ängel kom och rullade undan stenen. Soldaterna blev jätterädda. Och vet du vad som hände sen? Allra mest speciella. Kvinnorna fick träffa Jesus. Han levde igen. Han hade uppstått från de döda. Han hade varit helt död och blev sen levande igen. Sånt kan Gud göra. Jesus vann över döden. Vi vet att han kunde vinna det, så kan han vinna över allt. Gud tar hand om oss genom alla kriser och allt svårt och allting. Inget är för svårt för Gud. Wow. Så det som hände då för 2000 år sedan, det var inte något som bara hände då för länge sedan. Utan det är något jätteviktigt som spelar roll för oss nu. Också.